Hej allihopa, Felicia Maginano här. Jag hade tänkt att prata lite mer om Miss World Sweden-tävlingen som har dragit igång. Är du den tjejen som kommer att kunna representera Sverige i den internationella Miss World-tävlingen så tycker jag absolut att du ska söka. Är du en stark kvinna, du är självsäker, vacker, du har ett gott hjärta och brinner också för socialt engagemang och välgörenhet så tycker jag absolut att du ska söka. Känner du däremot att jag vet inte riktigt om jag vill ställa upp så har du kanske en väninna som du tycker skulle passa perfekt. Be henne att anmäla sig till tävlingen. Det kan ni göra på www.missworldsweden.se. Yes, jag kan faktiskt själv prata lite om min erfarenhet från Miss World Sweden. Jag var ju själv med förra året 2011 och blev topp 16 finalist. Ni kommer lära er så mycket om er själva och träffa så grymma tjejer och människor i den här världen och som sagt, inget att förlora. Nu så är tävlingen igång som sagt och de 198 tjejer som får flest röster kommer att gå vidare till en kvaltävling. Där var det fel. De kommer att gå vidare till en audition. Så är det, där de ska få träffa en jury som kommer vilja lära känna er lite bättre. Och den här audition kommer att hållas i Göteborg och i Stockholm. De 48 tjejer som går vidare därifrån går vidare till en deltävling där svenska folket ska få säga sitt. De 16 tjejer som går vidare därifrån går alltså till bootcamp där de ska få förbereda sig för finalen som hålls i Stockholm på Grand Hotel. Och en annan liten rolig grej i det här hela är att jag är faktiskt med i år. Men inte som deltagare utan jag är med i Miss World Sweden-teamet och är välgörenhetsambassadör för Miss World Sweden 2012. Så vill du komma i kontakt med mig angående just välgörenhetsdelen så kan du kontakta mig här nere. Jag skriver min mail här. Mycket brainstorming och idéer på gång, men ni kommer absolut att se och höra mer av Beauty with a Purpose och Miss World Sweden. Lycka till!